Replik, Maud Olofsson. Herr talman! Jag vill också hälsa Håkan Juholt välkommen i sin roll som partiordförande. Det jag har lyssnat av Håkan Juholt och följt med så kan man ju inte säga annat att det är en rejäl vänstersväng som du är på väg att ta. Jag lyssnar rätt noga på ditt anförande och det finns väldigt lite i sambandet mellan jobb och företagande och hur vi ska få en bättre välfärd. Det är mycket återregleringar, det är mycket förstatliganden, det är mycket blickar bakåt. Tittar vi på regeringspolitik så har vi ju drivit en konsekvent näringspolitik som har resulterat att det är 65 000 nya företag i Sverige förra året. Det är de högsta siffrorna på över 15 år. Och Sverige rankas idag som andra i listan av världens mest konkurrenskraftiga ekonomier av World Economic Forum. Och jag tycker att det är bra att vi kan vara stolta över den förnyade näringspolitiken i Sverige och att det går bra för oss. Samtidigt så är det så många som känner oro nu när man lyssnar till Håkan Juholt. Jag är också ute och reser och jag möter rätt många kvinnor som är oroliga över den vänstersväng och det bakåtblickande som Håkan Juholt ägnar sig åt. Mycket tjänsteföretagande inom vård, utbildning, medicin och omsorg. Och när Håkan Juholt pratar om återregleringar och förstatligande så undrar jag vilka företag är det inom välfärdssektorn som inte är önskvärda? Vad är det för besked som socialdemokratin har till alla de här nu som har startat företag inom välfärdssektorn, företrädesvis kvinnor, som äntligen har sett en möjlighet att dels få höja sin lön genom att kunna välja mellan fler arbetsgivare men också sett en möjlighet att förbättra välfärden genom att starta egna företag? Ann-Kristin Nygren i Norsjö är en av dem. Hon har startat ett apotek och hon säger att det är så himla kul att gå till jobbet. Mycket nytt att lära sig, men det är så roligt. Och hon har blivit inspirerad av några i Malå. Och jag undrar, vad är beskedet till Ann-Kristin och de andra kvinnorna som har startat och drivit företag? Ska det här läggas ner nu? Ska de inte få möjlighet att starta och driva sina egna företag inom välfärdssektorn? Vad är beskedet, Håkan Juholt? Tack. Replik, Håkan Juholt. Ja, det där känner vi igen, vi som kan den politiska historien, kosackvalet. Nu kommer röda vargen och tar er. Det där håller inte. Kom inte och säg att jag och Socialdemokraterna ska förstatliga alla svenska företag. Det är inte rimligt att säga på det sättet. Däremot så är det alldeles uppenbart att privatiseringen av apoteken var inte driven fram av en folklig opinion. Det var inte som så att det var demonstrationer här utanför som sa privatisera apoteken så fort som möjligt, sälj ut dem så att priserna går upp så det blir svårare att veta vad vi ska hämta ut vår medicin så att någon nu ska tjäna pengar på medicinen. Tvärtom så var det ju så, Maud, att just vårt apotekssystem var det mest effektiva, det mest kostnadseffektiva för medborgarna av alla i den OECD-mätning som gjordes, därför att det var ett gemensamt samhällsansvar. Ingen skulle tjäna pengar på mig för att jag behövde medicin. Det där hade du ju väldigt bråttom att göra någonting åt. Jag har inga problem alls med att tillgängligheten av läkemedel har ökat. Tvärtom. Men det kunde vi ha gjort med förstärkt mandat till Apoteksbolaget. Vi kunde ha gjort det gemensamt. Vi kunde ha möjliggjort ännu fler apotek i det gemensamma. Varför var det viktigt att inte bara lämna ut sjukhus, förskolor, skolor utan också våra apotek till de privata vinstdrivande bolagen? Endast därför att, ja, det handlar naturligtvis om att kundvärdet är det väsentliga, inte medborgarvärdet. Tror du att det är någon som lyssnar på den här debatten som har uppfattningen att medicinpriserna har gått ner sedan privatiseringen? Tror du att det är någon som har uppfattningen om att elpriserna har gått ner när ni inte har tagit itu med avregleringen av elmarknaden? Jag har varit tydlig och sagt att jag är beredd att påreglera och omreglera så att vi får en fungerande elmarknad. Maud Olofsson, det finns områden där marknaden är överlägsen. När vi ska köpa en skjorta, vi köper en bil, när vi ska handla saker och ting. Men när det handlar om grundläggande medborgerlig service, medborgarvärdet, då finns det områden som ska vara fredade från marknadsintressen. Det står jag och Socialdemokraterna för.